Hej och välkomna till ett nytt inlägg om Ask begravningsplats. Med oss idag har vi Liv Nilsson Stutz som är expert på arkeotanatologi eller fältantropologisk metod. Och du kan väl berätta lite mer om det? Lite kort kan man säga att fältantropologin är ett sätt att kombinera detaljerade observationer i den arkeologiska fältsituationen med kunskap om hur den mänskliga kroppen bryts ner efter döden. Sen använder man sig av kunskapen om alla de dynamiska processer som sker och återskapar helt enkelt en händelsekedja. Vad har hänt med den här individen från det att den dog till dess att vi gräver ut den? Och det kan vara en blandning av saker som sker naturligt, som har med kroppens nedbrytning att göra till exempel, men också till exempel om det kommer djur som stör eller någon plöjer över graven eller någonting sånt. Och kulturellt viktiga hanteringar utav den döda kroppen. Hur man har placerat den i graven till exempel. Och om vi tittar på den här individen som vi har grävt ut idag, så kan man med fältantropologiska metoder till exempel se ganska så snabbt att den här kroppen har ju begravts ganska så snabbt efter döden, när kroppen fortfarande var hel och snabbt efter döden. Och vi kan också se att den har begravts i en grop som har fyllts igen direkt. Den har alltså inte varit lagd i en kista och den har inte heller varit svept. Och det kan vi se på till exempel att benen inte har rört sig. Att pubisymfysen är stängd, att patellan ligger på plats och att benen inte har rört sig utanför kroppens ursprungliga volym. Patella är alltså knäskålen. Knäskålen, precis. Och då är det fint också att utifrån den informationen kan vi då också veta att eftersom det sättet som den här kroppen ligger i graven idag är det sätt som den här personen gravlades. Så att den här positionen vi kan se av armarna med den ena armen lagd så här över bröstet och den andra över armbågen var en position som de anhöriga eller de överlevande valde för den här individen i graven. Så det var förmodligen betydelsefullt, meningsfullt för dem.